Usha! Ja! Vi måste börja med skräckfilmen nu! Ja just det fan, det ska ju vi in imorgon ju! Jag har det! Snyggt! Vi drar till det läskiga stället! Vart då? Där borta! Jag ringer de andra! Snyggt! Hej! Hallå? Vi tänkte ta tag med filmen nu. Jaha, men varför pratar du så konstigt? Jag vet faktiskt inte. Ja, men möt mig utanför om 5 minuter. Emma sa att vi skulle mötas ute om 5 minuter. Hur fan kom du dit? Jag vet inte. Snyggt! Ja, vi drar nu då. Ja, men vi kör. Vänta, vänta. Jag tror att vad fan var det du såg egentligen? Jag vet faktiskt inte. Alltså, kolla här. Jag är klar. Vad fan hände det egentligen? Nej, det var bara ett skämt. I'm going wild for the night. Fuck being polite. I'm going...